Du har beskrivit att, jag vet inte om det är liksom alla dina låtar, men många av dem i alla fall. Ja. Du tänker att de är som ett minidrama när du skriver dem. Ja. Som jag skulle berätta för dig lite om mitt liv, ja, och lite så här, alltså jobbiga tankar. Då skulle du kunna skapa en låt som var dramatisk då, om mitt liv. Absolut. Okej. Okay. Men nu skulle du kunna visa mig, eller? Ja, absolut. Ja, vi går upp till piano och får vi se. Den blir ju väldigt spännande. Drama om mitt liv alltså. Mm. Vi är väldigt nyfikna. Ja, men det skulle kunna vara så här. Känns ditt liv rätt trist? Ja, det är det jag menar lite så. I matkön blir du sist. Ja, jag kan hamna där bak. Ja. Tilde får sin lunch innan dig. Exakt, så där är jämt. Hon går fram och gör så här, precis så är det. So just take a chance. Yeah. Och lämna Let's Dance. Ja, det vore ju en bra grej efter alla år, men det vet jag inte om det går. Men... David bryter loss, slår dig fri. Du kan skapa drama, låt dem vara tama. Du är stjärnan i ditt liv. Så ta nästa steg och var inte fel. David bryter loss, slår dig fri. Fria fyra gånger, shoppa fri kalsonger. Gör allt på studs. David bryter loss, slår dig fri. David bryter loss, slår dig fri. David bryter loss, slår dig fri. Ja, jag känner det.